Jaha, hej på er och välkommen till denna video. Nu ser ni vad jag har på mig. Det var ju, jag hade ju lovat en video. Och det är den här som ni ser hur de ser ut. G733 eller hur man nu säger. Och tänkte bara testa att göra en video till er. Så jag hade ju sagt det. Jajamän. Och som sagt var, skotervloggen kommer att komma antingen imorgon eller nästa helg, för då ska vara kanonväder. Och då får vi se vad jag gör. Jajamän. Så hoppas att allt är bra med just du som kollar på den här videon. Och här har ni alltså, som ni ser här, väldigt fint. Och som sagt var, mitt gamla headset ligger här på golvet någonstans. Och det är hur roligt som helst att ha utan, alltså ja, kablar. Jajamän. Som sagt var, om det låter bättre med den här mikrofonen och det här headsetet, tryck på tummen upp. Så för det här kommer inte att bli en lång video. Tänkte bara demonstrera hur jag låter då jag pratar. Men det kommer nog bli en längre video framöver då jag förklarar mer om de här. Just nu är det bara sådana där visa videos, om man säger så. Men som sagt var, tummen upp om ni i den här videon. Nej, det sa jag ju redan, men prenumerera på mig, gör gärna det. Tryck på din klocka så får ni notiser då jag går live eller lägger upp en video. Så syns vi sen i nästa video, men jag vet inte när den kommer. Oj.